Okej, Micke, nu får du flytta på dig. Det är en ny gång på väg. Jag vägrar. Jag sitter kvar. Sluta larva nu. Kom nu. Vi måste kunna snacka om det här. Du får 200 spänn om jag får sitta kvar. Dags att köra en ny kung av poker SM online. Potten uppskattas bli 7 miljoner. Läs mer på unibet.com.